hejsan! När ni ser detta så är jag faktiskt i London. Men jag ville göra videos ändå, så att jag gjorde en video i förväg till er. Visst är jag snäll? Men idag så ska jag svara på lite frågor. Jag frågade på Instagram via en bild ifall ni hade några frågor. Och självklart så har ni 1000 frågor. Så jag ska svara lite idag. Eller så får man säga iPad, så ibland så säger jag iPad till det här. Men det är ju verkligen en iPad. Det är typ en, vad är det för något? Nexus någonting. Då vet ni det. Jag har inkräktat min syras rum för hon hade en snygg vägg. Okej, hjälp, jag har... Oj. 2993 kommentarer. Okej, vi sätter igång helt enkelt. Vad gillar du mest med det gamla hus eller det nya? Menar du om jag gillar det gamla eller nya huset mest? Jag gillar faktiskt det nya mest. Jag tyckte att liksom området vi bodde på var inte riktigt det bästa. Eftersom att det var en skola och ett dagis. Så att det lät ju väldigt mycket. Och sen så var det ju en väg precis bredvid där det var mycket trafik. Så det tyckte jag var lite jobbigt så. Och här är liksom en skog, det är lugnt och jag gillar skog. Sen så är jag väldigt exalterad att jag ska ha en friggebod, liksom mitt egna lilla hus liksom, där jag får göra vad jag vill. Okej, kanske inte vad jag vill, men jag får inreda hur jag vill och så att på så sätt är jag också väldigt glad att vi har flyttat, att jag ska flytta hemifrån. Fast inte alls. Och sen så själva huset här är ju mycket mindre, så att det är mer mysigt. För det andra var det som en stor prästgård och så hade jag liksom ett jättestort rum, men nu blir det liksom mer mysigt och cozy och litet och så här. Visa upp Sixten. Han ligger faktiskt här bredvid mig, men han ligger och sover. Han är där. Åh. Och nassen då. Så söta. Alltså, vad använder du för tandkräm? Vilken random fråga. Jag använder väl Colgate, eller gör vi det? Nej, Ica kanske. Ingen aning. Har Ica ens ett märke? Ja, det är klart. Jag vet. Vad var läskigast på Fångarfortet? Alltså det var ju det här spökrummet. Alltså det var det värsta jag gjort i mitt liv. På riktigt. Grejen är att när man åker till Fångarfortet så får man ju inte veta vad man ska göra, vilka rum man ska göra eller vilka utmaningar. Så jag visste inte att jag skulle gå in i det där spökhuset. Grejen är att jag är så himla lättskrämd. Jag tycker att många saker är läskiga. Senaste gången jag har varit i ett spökhus var när jag gick i 1:an. Så då kan ni då tänka er hur rädd jag blev. Och så självklart så skulle jag gå in i ett spökhus på TV framför hela svenska folket. Inte okej alltså. Och grejen är att det är tråkigt för det syntes inte på TV. För alltså hela rummet skakade ju. Alltså allt skakade och det kom rök och det var typ svårt, alltså lite sämre att se. Och det lät och ja, men saker skakade och så var det en orm i golvet. Jag blev livrädd. Och det var en sån här stor boaorm och nej, jag blev jätterädd. Det var inte roligt. Så att jag typ var första deprimerad efter jag hade varit inne där. Jag blev väldigt ledsen. Ja. Du var helt chockad. Typ. Jag var chockad alltså. Ja men alltså jag blev nästan lite så här att jag vill ju inte typ så här direkt när jag kommer in och ser att ett spökhus typ ska börja banka på dörren att jag vill gå ut. För då skämmer jag ut mig istället. Så att jag var ju tvungen att göra det för laget. Och jag gjorde ju ändå bra ifrån mig och letade mycket. Tycker jag. Ja, bara att jag blev väldigt, väldigt rädd och jag fick typ hjärtattack. Alltså hela mitt hjärta bara dunkade och jag typ hade världens panik där inne. Så det var inte roligt. Nej. Vi vill gå till nästa fråga. Upprörd. Ja, om du inte skulle varit en YouTuber, vad skulle du vilja ha för yrke? Oj, men jag vet inte, jag har inte tänkt på det. Jag vet inte vad jag vill bli annars. Jag vet inte. Men när jag var liten då ville jag jättegärna bli barnläkare. För jag kollade på Barn på sjukhus, ni vet, på SVT gick ju det. Och jag var ju proffs på sjukdomar och så jag ville gärna bli det då, men inte nu. Nu vet jag inte vad jag vill bli om jag inte höll på med YouTube. Har du bra betyg i skolan? Alltså jag har väl lite medel. Jag har medel helt enkelt. Om inte du ska hålla på med ridning, vilken sport skulle du då vilja hålla på med? Alltså jag har ju inte mycket tid. Men ifall jag hade mycket tid och inte höll på med ridning, då hade jag nog velat hålla på med fotboll tror jag. Fast jag är inte jätteintresserad av fotboll nu eftersom att jag inte går i det. Men ja.
Varför gillar du Harry Potter så mycket? Alltså det här kommer bli en stor roman. Men alltså, jag tycker det är så himla fascinerande. Hela den där världen. Det är så himla spännande. Alltså så här, varje gång jag typ sitter och läser min bok och ser någon i närheten, då säger jag alltid typ så här bara, alltså jag älskar det här. Det här, eller vad säger jag, Ida? Du har varit med om det många gånger. Det här är så bra. Ja, men det är bara så bra. Du säger liksom, alltså jag är så obsessed med det här. Du fattar inte. Ja, så ja men det är bara... Jag vet, alltså jag har aldrig varit så här stort fan av någonting. Det tror jag inte va? För jag är ju ett stort fan typ, eller stort fan, men jag gillar ju typ The Vampire Diaries och tycker Damon är jättesnygg. Men så här obsessed har jag aldrig varit av någonting. Det är helt sjukt. Alla böcker är så himla välskrivna också. Man får liksom verkligen lära känna alla karaktärer. Ja, det är så mycket detaljer. Och det är så spännande. Jag vet, alltså det är riktigt nice. Riktigt nice. Det är så himla mycket, alltså alla karaktärer är så himla detaljerade. Mm. Ja, Harry Potter for the win. Vilket hus av dem du har bott i är din favorit? Jag bodde först i ett hus. Sen så bodde jag i den där prästgården i Ödsmål. Och sen så Jörlanda prästgård och nu detta. Och jag tror detta är min favorit faktiskt. När ska du ha en friggebod? Kan du visa runt i den? Den kommer faktiskt levereras vecka 8. Och det är ju typ 2 veckor. Nej, mindre än 2 veckor. 1 vecka och några dagar. Och den, men vecka 8 på tisdag, måndag tror jag den kommer. Och så byggs den ihop på typ tisdag, onsdag. Och sen så har jag den. Men vi måste, vad heter det? Isolera, ja. Men sen så kommer jag ju fixa i den. Men jag kommer ju självklart filma. Under hela tiden. Ska du ha en toa i friggeboden? Nej, faktiskt inte. Alltså, eller jag har ju typ bara några meter då till dörren till huset så jag kan gå på toa inne. Så att jag behöver inte gå en hel promenad till mitt hus, eller till detta huset liksom. Men, och dessutom vill jag ju använda så mycket av spacet i friggeboden som helst, eftersom att den är ju inte jättestor. Kanske någon gång i framtiden sätter man in den, men inte nu i alla fall. Jag känner inte att jag vill ha det heller. Har du fått din motorcykel än? Jajamän, den står här ute. Det skojar bara. Jag förstår inte. Jag ska ha en moppe, men jag har inte köpt den än. Skulle du kunna tänka dig en hund? Ja, när jag blir äldre. Vad heter den här nu? Pella. Så som Tyra Sjöstedt har. Ja, en sån som Tyra Sjöstedt har. Kotten. Så cute. Du behöver en sån. Nassen behöver en sån. Vill du bli vegetarian? Min syra är vegetarian. Fast jag har inte med saken att göra. Men jag pratade om detta i min livestream som jag hade på appen. Att jag nu har bestämt att jag ska trappa ner lite på kött eftersom att jag har väldigt problem med min mage. I somras så var det värst. För det berodde på att jag var väldigt stressad när jag skulle byta skola och så. Men jag har, alltså men magen har typ varit jättemycket problem med att den typ såhär svullar upp. Eller så den typ blåses upp på vad jag än äter liksom. Och jag testade äta glutenfritt, laktosfritt och massa sånt där. Ja, men det blev ju bättre, men nu har jag fortfarande lite problem. Men jag ska testa och äta lite mindre kött. Jag ska inte sluta med kött och bli vegetarian så här typ. Men jag ska trappa ner på kött och jag kan äta det ibland så. Men att jag trappar ner på det helt enkelt och ser hur magen blir. Eller hur jag mår. Alltså, för jag har ju problem med magen. Och det är ofta så att sådana som har haft väldigt mycket problem med mage och vad man ska äta. När de har blivit vegetarianer eller sånt där, då har det inte varit något problem längre. Så ja, vi får se hur det blir. Favorit Marabou-smak? Oreo. Om du inte fick bo i Göteborg, vart skulle du vilja bo då? Jag bor inte i Göteborg. Jag bor typ över en timme ifrån. Men om jag inte skulle få bo här, då skulle jag vilja bo, jag vet inte, utanför en storstad i alla fall. Nära Hanna kanske? Ja, Falköping däråt kanske. Det är väldigt billigt där, med hus och så. Skulle du kunna vara med i Stjärnhoppningen igen? Jag tror inte det. När man filmar nästa program så går jag i 9:an. Jag kommer ha mycket i skolan. Och jag har även mycket i skolan nu när jag var med på Stjärnhoppningen. Och jag har liksom nationella prov och sånt där. Och jag tror inte riktigt att det passar.
Vad har du för kamera? Jag har en Lumix GH4. Hur länge har du bott i det här huset? Vi har väl bott här, ja men sen ungefär 18-19 december. Så jag vet inte hur långt det är, några månader. Sluta med YouTube eller med ridning. Alltså jag har ju mer intresse för YouTube än jag har för ridning. Så antagligen och köra någon stackars boppan. Alltså jag kan ju fortsätta med boppan då ju. Ja. Vi gör ju så inte av med boppan för att du slutade. Blev lite awkward här. Är det My Splay? Ja. Har du varit mobbad? Ja. Är du kär för tillfället? Nej. Hur gör du för att få så många sponsorer? Alltså grejen är att jag gör ju ingenting. De kommer till mig. Och hjälp vad skrytsamt. Ja, de kommer till mig, ja. De kommer till mig och frågar om jag vill testa produkter och så. Och då tar jag och testar det som, eller gör samarbete med det som jag tycker är kul. Helt enkelt. Så att jag gör väl inte så mycket, jag gör mest mig själv då. Så är det de som vill göra på mig. Om du skulle tillbringa en hel dag med en av dina fans, vad skulle ni vilja göra då? Eller vad skulle ni göra då? Ullared. Nej, skojar. Eller jo, det gjorde jag inte, men... Nej, men gå på bio, det är kul. Nej! Filma en video! Ja! Ja! Har du någon YouTube-crush? Nej! Damon eller Stefan Salvatore? Alltså att man ens frågar den där frågan. Om ni känner mig väl så vet ni mitt svar. Jag behöver inte svara på den här frågan. Vi går vidare. Adios! Vad är svaret då? Men det de vet ju redan. Tydligen inte. Damon! Ida, vilken är din favorit Harry Potter-trollformen? Jag fick den men jag vet inte vad jag ska svara. Accio tror jag. Ja, den är ju så bra. Ja, så effektiv egentligen. Så himla bra. Om man typ ligger i sängen och så vill man ha någonting så säger man bara den. Och så liksom Accio. Men kan man ta så långt bort som möjligt? Accio. Ja, det borde man ju kunna. Jag kan Accio. Jag kan Accio. Godis, chips, läsk, glass. I 4:an så när Harry ska liksom hålla på med drakarna och det. Då fixar han ju det med sin, vad heter det, broom, vad heter det? Kvasten. Så kommer den där från slottet. Ja, exakt. Och den är aslångt bort. Accio. Ida, hon ska välja en fråga. Den sista frågan. Kan du göra en London-hall, säger hon. Ja, det ska jag absolut göra. Självklart. Jag ska ju, eller alltså det kommer inte ens bli en London-hall, utan det kommer bli en Harry Potter-hall. Ja. Eller kanske en London-hall också om du köper någonting. Ja, kanske. Jag kommer göra en hall. Absolut. Rakt av. Absolut. Hejdå. Alltså denna resan är ju bara för det här Harry Potter-stället. Men vi kanske åker dit en annan gång igen. Och då kommer det vara för shopping och sightseeing och så. Detta var då alla frågorna jag ska svara på idag. Eller för nu. Och jag hoppas verkligen att ni tyckte det var roligt att kolla på den här videon. Så hörs vi. Hejdå!